matvloggar så sjukt mycket bättre än allt det som vi ekonomiintresserade åstadkommer. Min inspiration när jag håller på att spela in Aktieskolan. Men inte det ska vi tala om nu. Nu ska vi ta tre snabba om börsveckan som kommer. Det blir ju Brexit förstås. För det första, jag läser och läser och läser och läser. Och så vitt jag kan se så har inte marknaden riktigt tagit höjd för att det skulle kunna bli en Brexit. För skulle det bli det, då pratar vi nog en korrektion på 15-20% ner. Och det ligger inte riktigt i korten. För det andra så verkar många ha en bild av att en Brexit är nog inte riktigt en Brexit på riktigt. Det kommer vi åtminstone tycka nästa vecka. För då kommer Storbritannien i så fall ha lämnat in sin utträdesansökan. Och att döma av alla politiska reaktioner i resten av unionen så kommer det första svaret vara okej, stick då. Så räkna med att vi åtminstone kommer ta till oss nyheten innan vi är beredda att skriva av den. För det tredje så finns det mycket sådana här spridningsnyheter. Att om England lämnar så lämnar de och lämnar de och kanske Sverige och sådär. Det brukar inte bli så. Nyheter brukar stanna mycket mer begränsat än man tror. Så det kan vi också komma att upptäcka i sommar. Att den delen som handlar om annat än Storbritannien kanske inte blir så dramatiskt som vi räknar med. Det var mina tankar när jag skrev om nyheten jag hittade till Nordnet-bloggen. Vad vill ni se framöver? Tyck till och gilla!